Hej och välkommen! Jag misstänker att du klickar på videon för att du är nyfiken på hur maskinerna funkar och vilka muskler är det som ska användas. Jag heter Christian, jag har jobbat här som personlig tränare i över 10 år och nu kör vi! Vi börjar med den här, Vertical Traction. Den här använder vi för att träna ryggen och även biceps aktiveras i den, men det är primärt en ryggmaskin. Vi ställer in höjden så att du precis når handtaget. Så det här är nu alldeles för högt upp för mig. Så jag sänker. Nej, nu är det knappt så att jag når. Då finns de här. Vi pressar ner där. Och då kan vi ta tag i handtagen. Vikterna ställer vi in där. Och som ni ser så håller jag armbågarna under handtaget. Viktigast att tänka på här att börja med helt raka armar och först dra ner axlarna. Så vi drar ner axlarna och sen drar vi rakt ner. Så vanligaste felen är att man lassar på för mycket vikt och roterar axlarna framåt bara för att få ner handtagen och luta sig framåt. Nej, det ska vi inte göra utan vi håller ryggen emot. Dra rakt ner. Kom ihåg, ner med axlarna först. Vi försöker initiera rörelsen genom att dra ner axlarna och så fortsätter vi draget ända ner. Och rakt upp. Här sätter vi oss ner. Kolla så att höjden är lagom. Och här ställer man in. Precis så att jag inte riktigt når handtagen ordentligt. Ställer in vikt. Här jobbar vi också rygg. Men i en rodd. Drar in. Och självklart håller ner axlarna. Så att vi inte lägger på för mycket vikt. Och dra så här. Utan ner med axlarna och dra in. Vi ska tänka på att vi nyper ihop skulderbladen. Så vad innebär det? Jo, axlarna bakåt. Vi kan även köra den här med en sida i taget. Och tar man tag i det här handtaget. Och drar in. Den här maskinen gör samma sak som denna maskin. Så samma gäller här. Precis så att vi når handtaget. Ja, det här är ju lite för nära. Så då lyfter jag upp den bakåt. Vi har också en bänk här. Här justerar vi höjden med. Men jag brukar alltid ha den någonstans på 1-2. Det vi ska tänka på är nu att det här är endast ett stöd. Så att vi hänger inte över så. Utan vi sitter rakt upp. Fötterna i golvet. Eller fötterna på den där om vi har tungt. Vi har handtag här uppe. Ifall man vill köra en hög rodd. Då gäller det att hålla armbågarna. Så att de inte är uppe i axelhöjd utan lite under axelhöjd. Upp med hakan. Rakt bakåt. Nyper upp skulderbladen. Andra handtaget. Nyper ihop skulderbladen. Axlarna bakåt. Nyper ihop alltihopa. Håller i nypt. Släpper nypet. Men vi tappar aldrig bröstkorgen så att vi hänger över maskinen. Och för guds skull. Släpp inte vikterna. Det är någonting vi personliga tränare verkligen ogillar. Och säkert ni medlemmar också. Vi använder ju den här maskinen. Till att träna latsen, ryggen. Och då har vi också en liknande maskin här i hörnet. Hur använder man då denna? Jo, ju mer vikt vi lägger på här. Desto mer så kommer den här plattan pressa oss uppåt. Så vi får hjälp av själva plattan. Så lägger jag på nu jättemycket här. Kliver upp försiktigt. Därifrån och upp med knät på den här. Så har vi båda knäna på. Greppar något utav handtagen. Båda i rygg. Där. Eller den. Vi gör också handtag här. För att jobba triceps och lite bröstmuskler. Man kan fälla ut dem och fälla in dem. Men jag brukar alltid ha dem i infällt läge med mina kunder. Bara för att vi ska få armbågarna närmare kroppen. Men nu var det rygg som gällde. Kliver upp. Ta tag i handtagen.
och kliver på. Där. Och eftersom jag nu lastade på väldigt mycket vikt så kommer det här vara superenkelt. Det vi ska tänka på här nu är att först ner med axlarna, den här lilla rörelsen. Och sen drar vi oss rakt upp. Och armbågarna är nu under stängerna. Greppet helt enkelt. Där. Och så drar vi oss rakt upp, håller upp bröstkorgen helt raka i kroppen. Och ner. Vi lastar inte på för mycket vikt. Utan det viktigaste är att känna kontakten. Och när vi kliver av, ja, då sätter vi ner ena foten och släpper ner den här sakta. Så att det inte... Det där gillar vi verkligen inte, eller hur? Bra. Triceps, samma gäller där. Knäna på. Greppar. Armbågarna bakåt. Titta rakt fram. Och ner. Här. Försöker hålla någorlunda bra linje när det gäller axlar, armbåge. Så att vi inte är här och krummar och bara försöker dra oss upp. Utan upp med bröstkorgen. Axlar. Vi ställer in höjd här. Luta oss bakåt. Ja, men nu verkar ju den här vara i perfekt höjd för mig. Armbågarna ska vara rakt under handtaget. Vi ställer in vikten. Och så kör vi bara. Pressa rakt upp. Rakt ner. Armbågarna hela tiden under händerna. Bra. Och nu jobbar vi axlar och pressar upp. Vi ska över dit bort för att lyfta i sidled också. Då har vi ju den här maskinen. Där. Nu gäller det att få den här någorlunda bra höjd så att vi får de här kuddarna precis i armbågshöjd där. Så vi kan lyfta rakt upp så. Vi lutar oss lätt emot den här men vi håller upp bröstkorgen hela tiden. Upp med bröstkorgen. Upp. De här behöver man ju faktiskt inte hålla i utan man kan ha bara händerna där. Det viktiga är att pressa upp med armbågarna. Ja, det var faktiskt axlar. Nu är det dags för bröst. Vi har ju de här två maskinerna. Ser ni skillnaden på handtagen? Ser ni att de där lutar lite mera uppåt om man säger så? Det här är ju för att vi ska komma åt överdelen av bröstmuskeln. Och det här är någonstans i mitten av bröstmuskeln. Dock använder vi hela muskeln ändå när vi använder båda maskinerna. Ställer in höjden. Här vill du komma åt någonstans mitten av bröstet. Ja, men då måste vi också ha handen någonstans mitten av bröstet. Ställer in vikt. Ser ni? Den här är lite av i den här maskinen. Så den är väldigt långt bak. Så vi nästan ska få pressa oss fram och klämma oss in. Här tar vi och pressar rakt fram. Men här skulle jag faktiskt höja sätet en aning. Och faktiskt föredra att ta dem under handtagen. Så alla de här maskinerna, de är inte riktigt optimalt byggda. Men ska ni köra över handtagen? Jag greppar och kläm in ner. Åh herregud. Ja, vi kör. Kanske hålla lite bredare också. Där. Och vi lägger inte på för mycket vikt så att vi trycker fram ner hakan och ner med huvudet. Utan vi håller upp hakan, tittar rakt fram och pressar. Nästa maskin bredvid. Ställer in. Sätter oss. Vad ska vi ha för vikt? Lägger på. Och här skulle jag faktiskt föredra att ta de här handtagen. Upp med hakan, titta rakt framåt och pressa snett upp. Som ni ser, jag pressar snett uppåt och då kommer jag åt lite övre delen av bröstmuskeln. Och självklart axlar, framsida axlar. Men vi har faktiskt en tredje bröstmaskin. Där! Och vad är viktigt med den här? Jo, ska vi köra bröst? Då ska vi faktiskt ställa in den på den där första.
Vi ska inte ha den här bak. Det här är många som gör det här misstaget. Att man helt enkelt har den här bak. Här ställer vi in vikterna. Vad vill vi ha? Och så tar man tag i handtagen här. Och ser ni hur långt bak mina axlar är? De har åkt upp också här mot öronen. Det vill vi inte. Och vi vill kunna jobba i brösthöjd här någonstans. Så sätet är någorlunda bra i höjd. Men katastrof. Där. Så. Nu är det något som är normalt för axeln. Nej men väntas nu. Handtaget. Du sa ju att knytnäven, handen ska vara någonstans brösthöjd där. Det här är alldeles för högt. Så jag måste höja på det här sättet. Faktiskt till max. Jag är 1,84 lång. Och ändå så blir det inte riktigt bra förrän jag har höjt sätet till max. Härifrån, titta rakt framåt, pressar ihop. Håller hela tiden ner axlarna. Men vet ni vad? Man kan faktiskt köra rygg också med den här. Då gäller det bara att vi ställer om de här och vänder på oss. Dit. Tar den och kör max dit. Och här, ifall vi vill lägga på lite extra vikt, då har vi de här uppe. Annars är det de magasinen där nere som gäller. Och för rygg, ja, då vill vi kanske inte köra för tungt. Ta någonting enkelt där. Och nu kan vi faktiskt greppa antingen i de här handtagen eller så de inre handtagen. Nu tittar jag rakt fram, jag håller de inre handtagen, håller ner axlarna, klämmer ihop. Nybörjarmisstag. Dra fram hakan, dra dem dit bak. Nej. Därifrån rakt bakåt. Alternativ det greppet. Rakt bakåt. Och vi vill här också ha knytnäven någonstans, axelhöjd, kanske lite under axelhöjd. Och vad menar jag med det? Jo, så att inte där nere utan bara så att vi inte är här uppe och härjar. Utan håller ner, så vi klarar av att hålla ner axlarna helt enkelt. Och när vi kör den här rygg, då ska vi inte luta oss framåt och gunga, utan vi håller upp bröstkorgen. Vi håller upp oss själva med magmusklerna, ryggmusklerna.